Och dagen efter kravallerna vid Råsundastadion och derbyt AIK-Djurgården, Lasse Granqvist rapporterar. 17 personer gripna, brandbomber från AIK-supportrar mot polisen, ett vandaliserat tingshus och en bensinmack utsatt för stöld och skadegörelse. Där är resultatet av efterspelet kring gårdagens derbymatch mellan Djurgården och AIK på Råsunda fotbollsstadion i Solna. Ett par timmar efter slutsignalen pågick fortfarande bråken i Lilla Solna centrum. En klick bråkmakare har än en gång lyckats skapa braskande rubriker och en orolig känsla inte bara kring derbymatcher utan framförallt inför Europamästerskapets slutspel nästa år då det verkligen kommer att hetta till. Då är det inte 10 000 på Råsunda utan 40 000. Klarar svensk polis och klarar svensk fotboll den anstormningen? Leif Johansson är kommissarie vid Solna polisen och en av de huvudansvariga inför EM nästa år. Men han är inte orolig. Nej, det vill jag inte påstå att jag gjort inte. Det får jag väl hoppas att vi ska kunna klara av det på ett bra sätt. Så alla ska bli nöjda. Finns det erfarenheter att dra från gårdagen i övrigt som du kan ha nytta av i planeringen inför EM? Ja, det gör det alltid. Man ser ju här nu att vi har ungdomar som idag vill visa sig lite på styva linan. Mer vill jag inte säga, för de är inte mer än att de vill visa sig på styva linan. Och det gör att vi får lära oss att jobba annorlunda som vi då även kan ha nytta av när EM kommer. Du kan garantera säkerheten kring Europamästerskapen i alla fall när det gäller Solna fotbollsstadion Råsunda? Ja, det kan jag göra, för det kommer inte att se ut på det sättet som det gör idag, utan det kommer att se annorlunda ut här då. Så att folk ska komma hit med glädje och se de evenemang som finns här då. Och det ska vi garantera så att de ska kunna göra i lugn och ro. Kommissarie Leif Johansson. Trots samarbetet mellan polisen, klubbarna, fotbollförbundet och skolan fortsätter alltså problemen med allvarliga bråk kring fotbollsmatcher. Är det här ett olösligt problem? Fotbollförbundets ordförande Lars-Åke Lagrell. Det vill jag inte säga, men det är ju uppenbart att det är ett problem som är en bra bit ifrån fotbollen. Det var ju tydligen ett bråk som hade satts igång en bra stund efter själva fotbollsmatchen. Och det är klart, ju längre ifrån själva fotbollsarenan och fotbollsmatchen du kommer, ju längre från fotbollens möjligheter att påverka är du ju. Jag är bekymrad över den här situationen. Mer icke-fotboll. I Lahtis röstar man för att ta emot engelska Liverpool i deras första bortamatch i Europacupen sedan katastrofen på Heyselstadion 1985. Kristina Gustafsson. I Liverpool vet vi att handskas med huliganer, säger Lahtis polischef Pekka Ojala inför morgondagens Europacup-match mellan finska Kuusisi och Liverpool. Och inte lär de få många chanser att ställa till bråk, Liverpools beryktade fans, när de nu åker utomlands för första gången sedan tragedin i Heyselstadion 1985. I Finland kommer de nämligen att tas mycket noggrant om hand av den finska polisen. I kväll kommer Liverpool-laget och deras supportrar till Helsingfors där de stannar till imorgon. Då körs de med bussar direkt in i Lahtis fotbollsstadion till ett speciellt avspärrat område där bara Liverpool-fans får stå. Där inne får de hålla sig hela matchen igenom, berättar Pekka Ojala. Allt de kan behöva finns där. När slutsignalen gått kör bussarna in genom avspärrningarna och det är bara att stiga på igen för returfärd till Helsingfors. Någon sightseeing, möjlighet att handla eller överhuvudtaget tala med någon i Lahtis är utesluten. Enda hotet är ryktena om de riktiga fanatikerna, de som inte fick följa med flyget till Finland. Några av dem tar sig säkert till Lahtis på andra vägar. Därför kommer 4 Liverpool-poliser som känner de värsta bråkmakarna väl att stå vid insläppet och sålla bort dem. Pekka Ojala suckar lätt över morgondagen men fnissar sen och tillägger att inte är några pojkar från Liverpool något problem för den finska polisen. Kristina Gustafsson, Helsingfors. Enligt vad Radiosporten erfar går Brynäs miste om NHL-proffset Per Hughes. Den kommer att stanna i New York Rangers i och med att han nominerats i deras A-trupp. Estland, Lettland och Litauen har valts in som nya medlemsländer i internationella orienteringsförbundet. Det innebär att de 3 baltiska staterna kan delta i de stora mästerskapen från och med VM i skidorientering i Frankrike i januari 1992. Och så ska Jens Thorgraven rapportera från en basketpresskonferens. I eftermiddags hölls den årligt återkommande presskonferensen inför elitserien i basket som startade helgen. I våras skrev veteranlaget med kompisprägel Saltsjöbaden en liten basketsaga när gänget gick upp i elitserien. Idag är laget slaget i spillror. 2 av de 4 gamla landslagsmännen, Sten Feldreich och Leif Yttergren, har hoppat av.
riktiga förstärkningar lyser med sin frånvaro. Saltsjöbaden kommer i elitserien att bli en strykpåse utan motstycke i svensk elitidrott. Om laget skulle vinna en enda match vore det en stor överraskning. Årets elitserie är unik på andra sätt också. I väntan på den nya Superligan nästa säsong kommer inget lag att åka ur i vår. Basketsporten har ofta berömts för att vara föregångare. Men nu har man lyckats krångla till det rejält. De 10 lagen är indelade i 2 grupper. 8 lag går så småningom vidare till slutspel och kvartsfinaler. Basketförbundet har dessutom lyckats att införa 31 omgångar med matcher på neutral plan. Krångligt, krångligt. Och Radiosporten är tillbaka mindre krångligt ikväll med bland annat Västra Frölunda HV71, elitserien i ishockey, med start i P3 klockan 20.02.